denna basgång som är grunden för hela stycket. Bach har skrivit 6 stycken stora soloverk för violin, som är en livslång utmaning för alla violinister. Du ska inte överdriva det där med prestation, men det, just chaconen anses ju vara det som är sådär. Höjdpunkt i violinlitteraturen, skriven 1720. Och chacon, det är egentligen, alltså det är en sista sats i den andra partitan för solovin i D-moll. Och chacon är egentligen nog, alltså partito består av danssatser, men så stiliserade som danssatserna var under barocken. Bach använder dem, så blir de ju liksom inte riktigt att dansa till. Men de bygger ändå på folkdanser, och det här bygger på, antagligen tror man, en latinamerikansk från de gamla kolonierna på 1500-talet, chaconen, chacut, chacuna, finns många olika varianter man tror att det kommer ifrån, att det egentligen chacuta, tror jag, eller chacut, det kommer ur från kastanjetter. Men jag vet inte om det hörs så mycket just de här kastanjetterna, för Bach har ju använt det som, framförallt som det här variationsverket då, som det är en chacon, betyder egentligen då på barockspråk. Det är en variation på en basgång som pågår. Det är 8 takter som går om och om igen med olika variationer. Det är inte alltid man hör basen, och det är inte alltid som det är helt logiskt 8 takter, men det är det som är grunden. Ja, vill ni veta mer? Det tar ju inte 13 minuter. Jag vill säga om detta. Jo, det finns, om ni vill liksom, alltså den går i D-moll, så finns det ett stort parti i mitten som går i D-dur, som är ljusare eller lugnare, eller man ska säga, mindre dramatiskt, lite molltonarter. Och sen, det finns partier där man faktiskt kan ana sig till en viss spansk eller, man säger, latinsk inflytande i bass, en linkning till. Annars är det inte så mycket från ursprunget, tror jag.
Det var första gången jag spelade här.